Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag tog skolan på distans idag för att jag mår inte bra helt enkelt. Jag missade totalt, jag fattar ingenting. Jag hänger inte med, jag har inte koll på någonting, jag har ingen aning. Jag ville ju egentligen inte börja studera förrän jag hade rätt ut hela grejen med ADHD:n. Alltså att jag skulle få gå igenom utredningen, få diagnosen, kunde få börja testa på medicinering och sådana grejer. Det var egentligen så jag ville göra, för att det känns som att det hade varit det bästa sättet att göra det på, och att jag har den bästa grunden att stå på och de bästa förutsättningarna för att liksom kunna klara av studier, för att jag vet att jag har jättesvårt för det. Jag har haft jättesvårt hela min skolgång. Jag har testat på att plugga innan och det funkar inte alls för mig. Så jag vet om att jag har jättesvårt för det. Men eftersom det tar sån jävla tid att... jag påbörjade ju den här resan för typ 7 år sedan. Så ja, jag vet ju om att det skulle ta jättelång tid och så här. Men sen samtidigt så kände jag att jag ska sätta mitt liv på paus i typ flera år kanske, eventuellt. Och att jag liksom inte skulle kunna göra vad jag vill göra i livet. Bara för att det är långa vårdköer. Och det vill jag typ inte göra. Ja, och sen så fick jag ju tid till utredning. Jag fick reda på den tiden typ mer än ett halvår innan den skulle vara. Och det var i samband med att jag skulle i så fall börja plugga. Så då tog jag ju beslutet att jag skulle börja plugga. Och så hoppades jag på att... att utredningen liksom skulle bli gjord och sen att jag nära in på där skulle kunna få hjälp med mina problem. Det var det jag hoppades på, och jag försökte liksom se positivt på det och att det liksom, ja men det finns en lösning och allting kommer lösa sig, bli mycket bättre och allting skulle bli lättare för mig att hantera. Men det har ju absolut inte blivit så. Saker och ting har ju skjutits upp jättemycket. Det har gjorts mycket fel. Mottagningen där jag går till, de har glömt saker, och sen så har de glömt saker på vårdcentralen, vilket har gjort att jag har fått skjuta upp mina det är väldigt mycket som har blivit uppskjutet, tagit jättemycket längre tid än vad jag hade hoppats på. För jag tänkte så här bara, ja men då kanske det är kanske 1-2 månader där jag får försöka lösa studierna på bästa sätt. Men sen så kommer räddningen typ. Men nu har det ju gått lång tid. Det har gått flera månader. Jag har fortfarande inte ens fått påbörja min medicinering. Senast nu när jag, som jag berättat om, när jag hade kontakt, så skulle det skickas en remiss till min vårdcentral så att jag kunde få ta nya prover. För att jag tror inte att det är någonting fel på mina levervärde, utan jag tror bara att jag hade en infektion där. Mitt förra blodprov togs eftersom jag hade varit sjuk ganska där nära inpå när jag misstänkte att jag hade covid. Jag har inte fått någon remiss än. Vad jag kan säga, på min 1177 har det inte kommit någon remiss än. Och jag tror nog att alla ni som har gått igenom någon form av kamp med vården, där man liksom söker vård och försöker få hjälp med någonting, om det är samma resa som jag har gjort med att försöka få sin ADHD-diagnos, eller om det är någon annan diagnos, eller om det är någon form av sjukdom, så tror jag nog att man kan relatera till att det är ganska svårt att, alltså, ens så här få träffa vårdpersonal som tror på vad man säger. Jag har haft så många dåliga upplevelser, och jag vet att det är många av er som följer mig som också har haft det. Jag vet att jag inte är ensam om det, och jag vet att det är många av er som kan relatera till hur svårt och tidskrävande det faktiskt är att försöka få vården man liksom har rätt till. Jag vill inte sitta och dra en lång historia om mitt mående. Jag säger bara att jag mår dåligt och så är det. Och sen så orkar jag inte sitta och förklara på vilket sätt jag mår dåligt liksom. Jag mår skit bara. Jag har det jättesvårt. Jag har försökt att göra mitt allra allra bästa i skolan. Jag har verkligen lagt ner min själ i skolarbetet. Jag har verkligen gjort allting jag orkar och kan för att klara av det bra. Jag har verkligen försökt.
Men mina försök är inte tillräckligt. Alltså jag är inte gjord för att plugga. Alltså det är bara så jag kan inte på egen hand. Det blir inte bra. Alltså jag är så långt back. Jag förstår typ ingenting. Jag hänger inte med. Jag kan inte. Alltså jag sitter i valet i kvalet om jag ens ska fortsätta studera. Jag vet inte, jag är inte så insatt i vad man kan göra. Jag har funderat lite på om jag ska ta något studieuppehåll eller liknande. Jag vet inte helt hur det funkar. För som det är just nu så funkar det inte för mig. Och jag kan inte fortsätta med så här dåligt. Alltså det går inte, jag måste försöka göra någonting annat då för att... Det fungerar inte som det är just nu. Men jag är bara så himla... Alltså jag har inte vågat ta beslutet på vad jag ska göra. För att jag är så himla rädd att när jag tar beslutet och bara... men jag typ ska göra ett studieuppehåll. Och så då helt plötsligt så löser sig hela den här ADHD-grejen. Och jag får testa på medicin och det kanske funkar skitbra för mig. Det vet jag inte än. Och att när jag väl har den hjälpen så kanske allting annat löser sig på mycket bättre och att hela skolsituationen blir hanterbar för mig och sånt här. Jag är så himla rädd att jag bara, att jag ska ta fel beslut bara. Och jag har hållit ut, jag har väntat, jag bara, några veckor till, några månader till liksom så här. Men alltså nu har det gått så långt att jag kan ju inte ens ta igen det jag har missat. Och jag önskar att jag kunde trycka på en pausknapp med skolan så att det bara pausar sig. Och så hann allt annat komma i fatt. Och så hann det bli bra. Och sen så kan jag bara trycka på start igen med skolan. Och bara fortsätta. Men så funkar det ju inte. Det går i 150. Takten är så hög. Jag hinner inte med. Jag är totalt väck. Och har noll motivation till att fortsätta med det just nu. Men ja. Alltså jag är bara så himla rädd för att ta fel beslut. Denna skuldagen har varit skittråkig för typ allting har gått ut på att det var så här gruppövningar och jag är inte där så jag kan inte göra någon gruppövning. Ja, jag har typ inte gjort någonting. Jag har en jättedålig dag idag. Jag är jättenere och ledsen och allt däremellan. Alltså, clearly så är jag helt värdelös på allting här i livet. Alltså jag kollade helt fel på klockan. Jag var så övertygad om att... Alltså jag vet inte, jag har svårt för klockan. Men jag blir så stressad. Jag bara, shit. Bussen går om typ 5 minuter och det tar typ 10 minuter att gå till bussen. Så jag typ sprang dit och skyndade mig. Och nej, så var det inte. Jag är en timme tidig. Och sen så hade jag glömt sitt passerkort. Så och så hade jag lovat att jag skulle ta med det till honom. Men det glömde jag såklart. Och nu så behöver vi köra hem igen. Hämta dig, köra hit igen. Så allting blev bara jättemycket jobbigare än vad det egentligen behövde vara. Det snöar jättemycket. Ja, det är fan jobbigt. Hoppas det lägger sig. Jag tror inte det. Nej, jag tror inte heller. Det är alldeles för varmt. Nu kommer han springandes med sitt passerkort. Nej, inte boxen. Men så ska vi ha. Ja. Alltså det är så typ silkes lite. Det finns som jättestorlek. De är jättemysiga men de är jättedyra. De är inte jättestorlek. Ja, de har inte rätt storlek. Okay. De är... Här är. Ja, det finns andra färger också. Kolla, denna. Vill du ha en sån? Nice. De är så dyra.
Och vi bara tar sönder dem hela tiden. Vi får hålla oss till den där billiga. Det är det. De är så fula. Men jag tycker att det är ett sätt. Nej. Jo, och de också. Här är kranen som vi eventuellt ska ha. Men vi vet inte riktigt. Alltså jag tror nog inte behöver sätta ihop så himla mycket. Jag vet inte. Kanske. Vi skulle ha haft en kund där. Var den tung? Ja, den vägde lite. Ja. Den vägde 30 kilo. Nej, 25. Nej. Jo. Nu har vi blivit med julgran. Mm. Jag har gjort matlådor. Men jag glömde göra här i kuvert som tid som vi ska ha. Så jag ska bara fixa det. Jag tänkte jag bara ska steka dem i typ vitlök. Jag tror det blir gott. Här är vår middag, det är kikärtsgryta och potatis och lite haricots. Nej! Jag tappar den. Jaha, är det någon jävla bit? Han har den. Kolla, kolla. Hon har redan börjat äta på den. Granen är på plats. Den är lite sned, men den kommer att bli snedare. Jag tänkte att jag skulle åka ner i källaren bara. Och kolla om vi har en ljusslinga eller inte. För vi har, jag vet att det ligger någon ljusslinga. En av dem är typ sönder och sen så är det en timme. Men jag vet inte om den är tillräckligt lång. Men jag ska bara åka ner och se. Så, nu är den lite ljus i granen också. Jag hittade såna här som är batteridrivna. Två stycken. Så ser det lite roligare ut. Alltså jag tycker det är fint att så här, bara ha ljus i granen också. Men jag hade önskat att jag hade haft en alltså så här, jättelång slinga. Och så att jag hade kunnat sätta det upp och ner så här. Så att det var jättemycket ljus i granen liksom. Det här var skitfint. Men det här blir jättebra nu också. Jag har tänkt att jag också ska göra så att om vi beställer saker och det kommer i paket så ska jag spara paketen. Och så ska jag slå in dem i fint papper och så här, spara så att vi har julklappar så vi kan lägga under granen som inte är riktiga julklappar. Men så att det ser ut som att det är julklappar och att det passar in i inredningen. Jag tycker det är jättefint. Jag har sett så många andra på Instagram som har gjort så. Vi köpte också lakan för att vårt har gått sönder. Jag vet inte hur det går till. Om det typ är katterna som råkar riva på det lite och sen så råkar vi slita upp det. Men våra lakan går sönder jätteofta. Så det blir ett stort hål liksom. Och sen så köpte vi såna här listor för att vi har en liten nätverkskabel som ligger här över hela golvet. Som inte jag vill ha där. Så jag ska sätta upp fladden bredvid den nätverkskabeln som redan är där med sådana här. Men jag tänker att det får jag göra imorgon. Jag orkar inte hålla på med det idag.
Vad är det samma? Vill du också ha knäckebröd? Hon ser jättearg ut. Vi har börjat se en ny serie på Netflix. Wednesday, som ni säkert har hört talas om. Vi hoppar på trenden lite sent. Men vad har vi sett? Två avsnitt. Och... Jag gissar på att det lär bli 2 avsnitt till nu. Ja, kanske. Jag vet inte. Jag är ganska trött. Ja. Men än så länge har det varit väldigt bra. Och ja. Det händer mycket och intressant och spännande faktiskt. Så tummen upp än så länge. Favoritserien sen. Är det favoritserien? Ja. Okej. Okay. Jag tycker jag är då. Ja, Sebbes favoritserie. Just nu. Inte genom alla tider. Alla tider, det är nog How I Met Your Mother. Ja. Tror jag ändå har sett den 10 gånger någonting. Ja. Det är inte normalt. Att se en så dålig serie så många gånger. Klockan han blir ganska mycket. Så nu ska jag sova. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om vloggen. Jag lyser på mig själv med en ficklampa. Men ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!